Okej, okay, vi ska göra dem här nu då. Lösa ekvationerna. Vi har ju x genom 7 eller 19. Så 19. Vad ska vi göra då? Vi vill bli av med nämnaren 7 genom att multiplicera båda led med 7. ska öppna bara. Så. Så har vi x genom 7 multiplicerat med 7 eller med 19 multiplicerat med 7. Här är 1, så har vi x är lika med så har vi 3. 133. Nästa. Och vi, kan göra, vi kan göra en prövning också, så har vi 133 dividerat med 7 är lika med 19. Så har vi 1, så har vi 6 där, 63 är ju 9. Lika med 19 är lika med 19. så den här är rätt. B så har vi 3 där i nämnaren. Vi har 2 i täljaren. Du kan göra på det här sättet att du kan dela upp den eller göra det på en gång. Hur man kan dela upp den, man kan göra så här 47 är lika med 2x genom 3 multiplicera med 3 där multiplicera med 3 så att vi blir av med eh, nämnaren. Så har vi 2x är lika med 141. Då dividerar vi med 2 med 2 så får vi 70,5. Den här är ju 1. Eller du kan göra det på en gång. Så du har 47 är lika med 2x genom 3 men vi kan även multiplicera 3 genom 2. Så 3 genom 2. Så den här blir 1, den här blir 1, så har vi x är lika med, då har vi 47 delibiderat med 2. Så har vi 2 eh, 3,5 Multiplicera med 3. Så har vi 5 och 9 10 och sen 6, 7, 70,5. Då kan du göra på det där sättet också. Men om du vill dela upp den, det är inga problem också. Det är, det är lättare att eh, följa med resonemanget om man gör på det här sättet. Men jag är säker att det finns lärare som tycker att det är man ser högre kvalitet om man ser direkt att man kan multiplicera med eh, Uh, inverse också.